Hallå, hallå. Jag tänkte vi skulle ta en liten titt på projektet och titta lite på vad man kan fundera över när man väljer sina datorkällor inför projektet. Tanken med Qsmen 10 projektexaminationen är att ni ska bygga en app som med hjälp av öppen data visar upp intressanta samband eller olika saker som ni är intresserade av. Varje år så är det en tävling som heter Hack of Sweden som gör precis detta med öppna data. Tanken är att ni ska göra lite samma sak. Vi kommer om ett ögonblick titta på öppna data på en DC. Men det finns även möjlighet för att välja andra öppna API länkad här. Och hittar man en API som kanske inte riktigt funkar rakt av och man får problem med cross-origin access så finns det även en API-proxy som man kan använda sig av. Men låt oss titta lite på projektet och se de olika kraven. Som vanligt så finns det ju sex krav, 1-6. I det här projektet så är krav 1 och 2 obligatoriska. Och sen måste ni göra ett av de fyra optionella kraven för att få godkänt. Så krav 1 är att vi ska göra en specifikation. Vi ska specificera vad det är vi har tänkt om appen. Vi ska ha en liten del om datakällor och sen ska vi ha lite om arkitekturen, hur vi har valt att bygga vår app. Sen ska vi bygga den appen som vi har tänkt. Och sen finns ju de fyra optionella kraven. En, där det är en native design. Vi ska alltså helt enkelt försöka efterlikna en app på den plattform som vi utvecklar emot. Vi har möjlighet för att autentisera oss mot en autentieringstjänst, auth.emilfolino.se. Den fungerar på ungefär samma sätt som tjänsten som vi använde i LagerOpid. Sen har vi möjlighet för att skapa ett offline-läge och det sista kravet är att man på något sätt så använder man positionsdata, koordinater eller adresser från de valda API:erna. Och så visar vi upp den datan i en karta med hjälp av de tekniker som vi använder i Qsmen 6. Och det kan ju vara lite speciellt det här med att speciellt krav 6, där är det ju rätt viktigt att man i sitt datakälla, det API man väljer att hämta data ifrån, har positionsdata för annars så fungerar inte krav 6. Så man kan ju tänka till lite där. Men låt oss gå till öppna data på en DC. Där mycket av offentliga Sverige lägga ut sitt data. Ibland kan det vara lite svårt att hitta här. Men försök upp i det här fältet att söka på något av det som ni gärna skulle vilja jobba med. Och till exempel om man nu är intresserad av miljö och utsläpp och så, kan man söka på till exempel partikel. Då får man då upp något som kan vara intressant, PM2.5 och PM10, som olika storlekar på luftpartiklar i luften. Det här är ett rätt trevligt API. Är faktiskt en av de API:erna som även har positionsdata. Vi kan ju se här, hoppas att den snart gör om det till något snyggt här. Så. Och här ser vi ju att vi har olika samplingar och vi får positionsdata. Vilket kan vara trevligt att titta på. Så här har vi en möjlighet för att hämta positionsdata om luftpartiklar. Rätt så trevligt om man vill jobba med sånt. Kan komma in på en karta och så. Ett annat API som jag kan tycka är riktigt trevligt är kommun- och landstings datakällor. Collada-databasen. Där man kan se data om alla svenska kommuner och landsting. Riktigt trevligt. Man kan få alla möjliga sorters data ut, 4 500 olika datapunkter. Så
bok. Det är faktiskt rätt trevlig då, och en trevlig dokumentation också. Rekommendation. Colada. Sen en del av Skatteverkets API funkar jättebra med JSON också. En del API är ju helt enkelt CSV-filer, vilket kanske inte riktigt är lämpligt i vårt fall, i och med att vi har jobbat med JSON hela kursen, och ofta så laddar man in fil när man jobbar med CSV. Men de allra flesta, eller en hel del, har JSON. Så ta en liten stund, sitta och titta lite på det här. Vad det är egentligen vi jobbar med, vilka samband vill jag visa upp. Är det till exempel att titta på partikelhalta tillsammans med skattetryck i en kommun. Sådana saker kan man ju kombinera och visa upp i en karta på ett bra sätt. Det var ungefär de tipsen och tricksen som jag hade här för kursmen 10. Hoppas det ska bli ett roligt projekt att jobba med, och att det sammanfattar kursen på ett utmärkt sätt. Lycka till projektet. Hoppas jag får se massa coola appar som visar upp mycket data på ett bra sätt. Lycka till.